jag tänkt visa ett som jag tycker är fantastiskt bra eh, frågeprogram eller enkät. Eller, eh, det heter i alla fall Mentimeter. Eh, så Gå in på www.mentimeter.com och då kommer man till den här sidan. Eh, och Det man ska göra då det är att signa upp. Skriver sin e-postadress och då får man en länk på e-posten som bara ska verifieras och sen kan man komma igång. Eh, jag har redan gjort det där så jag loggar in istället. För då får man skriva in sin e-postadress och ett lösenord. Så jag loggar in. Eh, och Då kommer det se ut så här. Det som heter Dashboard. Eh, och här finns några exempelfrågor och så har jag gjort några frågor också. Men Det man gör då är att man skapar en fråga vi trycker på Create och då ser det ut så här. Eh, vad vill du fråga för någonting? Och då vill jag fråga... Eh, tycker du om idrott? Och så får man välja vilken typ man vill ha. Och Det här är ju det som jag tycker är bäst. Där man har fler flervalsfrågor. Klicka på den. Och så ska vi ange alternativen här. Ja Jättemycket Ja Ganska Nej Inte Särskilt Och Nej Inte alls Det tar vi som våra alternativ här. Och så sen är det bara utseendet sen. Så det spelar ingen roll om man har mörkt eller ljust. Jag tar den där ljusa. Och sen trycker jag på Start presenting. Man kan göra fler frågor här om man vill också, men jag tar bara en fråga nu. Då hoppar man till den här sidan. Och Då står det här Go to och det är den här sidan som eleverna ska gå till nu. Så Nu har jag en, en iPad med här också. Nu när eleverna fått iPad så är det här ett ypperligt verktyg. Så jag ber att de skriver in på sin www.root.rs Och då får de upp en, en rad. Jag kan ju visa det här också. www.root.rs Då ser det ut så här. De får upp en rad där de ska skriva i den här koden. De ska skriva in 285412. Då gör vi det. 285412. Och tryck på submit. Då får de svarsalternativen här. Tycker de om idrott? Ja, jättemycket. Ja, ganska. Nej, inte särskilt. Nej, inte alls. Oj, stavfel till och med. Jättemycket. Då tar vi den. Ja, jättemycket. Submit no answer. Ja, Då skickar jag iväg det. Och Då står det tack och så är man klar. Och Vad ser vi då? då? Jo, då ser vi en stapel här. Jag har fått ett svar på ja jättemycket. Och det här använder jag för att kolla av så här mitt i ett avsnitt eller så här vad de har förstått för någonting. har några korta frågor och så får de svara enskilt. Och Då ser ju de den här sidan hela tiden så att då kan man ju faktiskt göra så att man på ögat här nere kan man ju gömma det så länge. Då står det bara så här. Och Det man ser då det är här nere till höger hur många som har svarat. En har svarat nu. Så Då kan jag ju se när alla har svarat. Och här är 25 stycken i en klass då ser jag när alla 25 har svarat. Och Då låter jag den vara stängd så länge. Och När jag säger till Ja nu kommer jag visa då får man se resultaten. Klicka fram det bara. Eh, sen kan jag också låsa. När jag säger att, om jag säger att det ska vara två minuter, ja, men då låser jag efter två minuter. Då går, att, då går det inte att rösta längre. Och så kan jag öppna den igen. Eh, och Vill man ha en ny fråga, ja, då skapar man en ny fråga. Gå in på den också. Då kommer det komma en ny kod som eleverna ska skriva in. Eh, sen kan det vara också att man gör det som kallas för Peer Instruction. Att man gör så här, låter eleverna få svara, Få ett resultat och så sen säger man ja men diskutera med varandra. Vad är det som är rätt svar? För det behöver inte vara så här tyckande frågor som jag har gjort utan det kan ju vara rätt eller fel frågor också. Eh, låta eleverna prata med varandra, diskutera vad är rätt och så kan man ju se om det blir någon skillnad. Och det kan jag säga. Det brukar det bli, definitivt. Och Då kan jag göra så att jag bara har reset. Jo. Då nollar vi alla resultat. så Och sen säger jag ”Rösta igen”. Och då går de in på samma igen. Och så får vi se om vi får någon skillnad. Som sagt, jag tycker det är ett fantastiskt bra eh, verktyg. här Man får inte någonting om enskilda elevers resultat men jag får en väldigt bra uppfattning om, om vad en klass har förstått av någonting. Eh, och Eleverna tycker det är fantastiskt kul också. Eh, så att här kan ni faktiskt lura dem en hel del. Till att göra nyttiga saker som är roliga. Och som sagt, passar jättebra nu när de har fått iPads allihop. Behöver ju inte ha några mentimeter doser som finns till i Boards eller sådär utan direkt på eh, iPadsen.